Okej, då ser vi hur lång tid det tar. Från och med nu, eller? Okej, från när jag räknar ner. Okej, 3, 2, 1. Vad fan? Börja. I Strömstad. Ja. Då tänker ni så här, vad gör ni i Strömstad? Du är inte du i Stockholm idag? Men du har alltid bott i Strömstad. Jo, fast idag när ni ser det här så är jag i Stockholm. Och det är så en speciell sak händer idag åt folk. Idag så fyller jag år. It's true. När ni ser den här videon, då fyller jag år. Och när man fyller år, då måste man äta kaka. Nu är jag polska här. Hej polska. Hej. När man äter kaka, ska du inte rätta mig? Ja, grattis. Tack. När man fyller år så måste man äta kaka eller tårta. Man måste inte äta tårta, men idag så känner jag för att äta tårta. Så vi ska ner till stan och se ifall bageri fortfarande är öppet. Tror att det är öppet? Tror att bageri är öppet? Och om inte ett bageri är öppet så måste vi åka till en annan butik. För att jag menar, jag fyller ju bara år en gång om året. Är du visar det då? Ja, exakt. Ja, men, så det är bara den här, det är bara det. Vad ska vi med den kakan då? Ät upp den. På tid, eller? Ät den snabbt. Får se hur snabbt... Ja, vi tar tid. Hur snabbt kan man äta en tårta när man fyller år utan att spy? Så vi vill ha grattis i kommentarsfältet. Hashtag grattis på 25-årsdagen. Vi säger så. Kolla! Kommer du ihåg den här byrån? Det är pressbyrån. Ja, det var där vi åt saffransbulle. Ja. Var det här en bra idé, tycker du? Men då måste jag ha en tårta på Ica. Konsum. Backlunds hade inte öppet, så det skett sig. Ska vi sticka till kaffedoppet? Det kan vi göra också. Jajamän. Annars får vi göra en tårta. Det kan vi göra också. Nej, det gör vi inte. Vi åker till Konsum ifall det skulle vara stängt. Så vi bara trycker en prinsesstårta. Trycker en prinsesstårta. Det var stängt här på kaffedoppet. Det är stängt här? Jakten fortsätter på den perfekta men tårtan. Men hur kan inte ett kondis vara öppet klockan 8:30 på kvällen? Vad önskar du i present då? Jag önskar mig ett glatt humör och välmående människor. Den är bra. Bete er. Bete er gott folk. Nej, men att alla gör det, jag tycker det är viktigt. Det är konsumtårta. Vet du vad? Det finns inget bageri som är öppet i Strömsen klockan 8:30. Vi måste inse fakta. Ja. Och vet du vad? Det är inte ens idag när vi spelar in detta jag fyller år, utan det här är ju förinspelat. Ja. Mindblown. Men vi kan ju hoppas att de har en liten tårtrackare inne på Konsum. Ja. Vi firar min födelsedag lite så i förtid. Det tycker jag. Det tycker jag med faktiskt. Var det tårtorna? Aj! Du stötte på mig. Ja. Jesus. Vart har de tårtor i en sån här butik? Tårtavdelningen. Men det finns ingen tårtavdelning här. Dra det. Fördingens prinsesstårta. Så du trycker en sån på tid. Den här är stenfrusen nu. Ja, men hur ska man göra då? Det måste ju finnas en sån tårta, liten bakelsehörna. 4 timmar. Vant nu. Vad är det vi ska göra nu? Vi har ju insett att det går inte att tina upp den här innan vi ska gå och lägga oss. Nej, saken är så här nu. Ja. Du ska äta den på tid. Du säger det? Ja, ja. Du ska äta den på tid. Ja. Så du ska köpa en prinsesstårta så du äter den på tid. Ja. Ja, imorgon bitti. Så vi ska köpa den nu, ja. Tina upp den och äta den imorgon bitti? Ja. Ja, okej. Okay. Trycka den tårtan.
Gott folk, nu är jag vuxen individ så jag får äta vad jag vill på morgonen. Jag vill inte ha just specifikt den här, men vi tar den. Men det är inte bättre att vi åker och köper en tårta hemma. De är ju... Tror du de är öppet imorgon? Tror du de är öppet imorgon? Vad vill du ha för bakelse? Den. Vilken bakelse vill du ha? Det är en tårta. Sa du inte det då? Tryck en tårta. Ja, men ska vi trycka den på tid så måste jag ju ta någonting stort. Kolla på den där jordgubbsfläden, ta den där uppe. Kolla här uppe. Jag vet inte, oj. Nej men vet du vad? Kolla nu. Ska jag verkligen trycka den på tid? Kan jag inte bara få köpa en liten god kaka och fylla och fira min födelsedag? Tryck på tid. Men det, jag måste njuta. Jag kan trycka den på tid, men det kommer, jag kommer äta den där på 10 sekunder. Jag vill hellre njuta av det fina vädret sånt där. Det igår sa att vi skulle trycka den på tid. Vill du njuta nu? Jag kan njuta. Du kan njuta så kan jag trycka den nu. Äter 3 bakelser på tid. Ja. Den och den. Jag måste trycka dem. Ja. Hur många sekunder tar det? Hur många minuter tar det så här? Ja. Jag kommer trycka allihop snabbt som fan. Bror, du är min producent. Du måste bestämma sånt här. Min mage är redan kaos. Ja. Sen är ju det här en vårbakelse. Det är browniebotten, havankrisp, jordgubb, fläder och persimmos. Ja. Jag vill ha en sån. Bara ja. Njuta. Ska vi ta dem och så sticker vi ut på ditåt eller? Ja, precis. 2 såna med maräng där. En Budapest och en sån vårbakelse. Ja, jag kommer inte, ja, vi gör så. Olika boxar, jag kommer inte kunna äta en hel tårta själv. Det går inte. Jag kan inte äta en hel tårta själv, fattar du? Nej, okej. Min mage kommer bli som, du vet, bloated. Ja. Jag må han leva. Jag må han leva. När du sjunger så och jag sitter och klappar händerna, ja. Då känner jag hur på instinktivt hur sorgset det känns. Jag sitter här själv med dig och firar min födelse. Fin utsikt var. Men du, nu sitter jag här på bryggan. Och sen har vi fått låna med oss lite bestick. Sådär. Sen har vi fått låna med oss lite kakor. Nej, jag har inte. Jag har köpt lite kakor. Det här är så jävla illa. Det här är jätteilla. Kan vi ta en stund och reflektera över det? Och så blåser det också. Det ser goda ut alltså. Den här är din. Ja. Den här är mina. Ja. Hur många sekunder / minuter tar det för mig att äta upp de här 3 bakelserna? Anna, om det välter nu så är allting över. Så är allting över? Vad är det här? Det är liksom inte krig. Oh my god, vad seg den är! Den här kommer fastna i halsen på mig. Kan jag få ta en liten tugga av varje så jag får känna hur de smakar? Ja, det får du göra. Liten. Mm. Det var god. Budapest är alltid god. Jag satsar mest den till vänster där, tror jag är bäst. Det var den tanden det. Den var riktigt god. 3, 2, 1. Ät! Vad fan! Ät! Jag har kommit till en gräns nu på kanalen. Ät! Va? Mung! Jag spelar inte in. Ät! En kaka! Det var det lättaste. Skit! Fan! Grattis! Fan! Jag kommer dö! Är den god den eller? Ja, jättegod! Ja, ät! Ja, oh, snyggt där. Du har tagit med oss vatten så vi kan skölja ner det också. Jag har inte vatten. Är ni nöjda med YouTube hur det har blivit? Man måste trycka såna här kakor. Är det så här vi vill ha det? Kom här nu. Kan jag nu? Det är en minut nu. En minut? Ja, kör! Nej!
fan. Det är så jävla skymf. Det är så jävla skymf om den här vackra bakelsen och trycker ner dem på tid. Mm. Jag mår dåligt. Ja, ät den sista nu. Det är inte så mycket kvar. Det är illa. Det är illa. Förlåt Backlunds. Förlåt. Ät! Har jag något i skägget? Ja, det har du. Jag har ätit det. Jo, du måste. Men du måste äta upp allt. Bra, och så äta upp de bären också. Nej. Jo, hallon måste äta upp. Och suga av den kvisten. Så. Och så de två bitarna. Det tar du, det tar. Kom nu. Det är sista biten nu. Och så svälj och så skruv upp den munnen. Det är så det funkar med de här äta på tid-tävlingarna. Det är hemskt. Grattis kommentarerna nu. Och så bra jobbat. Men vi måste öppna munnen. Vi måste se dina... Dina skär. Är det färdigt? Wow! Det här är utan tvekan det dummaste jag har gjort på YouTube. Det är det faktiskt. Det här kändes inte rätt någonstans. Men det var kul, jag skrattade. Du skrattade. Jag tror, de andra kommer skratta också. My god. Jag känner ju Whippet. Det är inte likt han att göra sånt där. Den första illamående känslan är it's gone. Ja, bra. Nu mår jag bara illa. Grattis i alla fall. Tack så mycket, tack så mycket. Det ska bli skoj. Gott folk. Ja, det blåser. Tyckte du om den här videon? Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera. Prenumerera nu. Och kika in nästa vlogg på kanalen. Ja. Ha det bra. Hej då. Oh my god. Filma de vackra vinerna.